ganska stor bit alltså. Och de ska ju upp i hörnen. Nej, den är ju upp och ner. Här är ju sjöodjuret. Och fartyget. Just det, norr och söder. Den ska ju vara här nere. Nej, det går inte, för den går in. Ska den vara där? Nej, då kommer den upp. Upp och ner. Där ska den vara. Ett steg närmare skuggornas dal. Är det inte fantastiskt? Titta på kartan. Nu måste vi vara tillbaka och hitta resten av alla kartbitarna på sommarlov. Ska vi se här. Vad vi har nu. Nu har vi den. Och så har vi en blå pluska. Du vet, det är en sån där som vår farmor hade. Det kallas plånbok numera. En blå pluska. Den ska vi ha nu. Den ska vara här någonstans. Där! Ha, kolla! Oh, här! Perfekt, tack! Ja. Hej! Ja, hej! Alltså, Ida springer runt här med pengar i fickorna, så då kan du ju tappa ut dem. Det är mycket bättre att du har dem i den. Mm-hmm. Ja, bra. Du, är du lite sugen på att få kolla in dagens filmer? Verkligen. Idag ska vi titta på det här. Fåret Sean. Så ska vi titta på Jekko och Jesse vet bäst, de är så roliga. Och så blir det Vilse i Oz. Ja, alltså det är precis vad jag kallar en bra filmdag. Mhm. Ew. Vad är det här för något klet? Kolla. Luktar det hallon eller? Ja. Jag tror jag vet vad det är. Tuggummi. Nej, men... Marcus! Ja? Är det du som håller på att kleta ner hela Buster med tuggummi? Varför tror du det? Vänta nu. Låt mig fundera. Du står och tuggar på ett tuggummi och har en hel burk med det. Okej. Ja. Förlåt. Det var jag. Det är en dålig ovana jag har faktiskt. Det är... Marcus. Ja, men hur smakar det? Ja, varför inte? Jag blev lite sugen faktiskt. Mm. Jag har sådana tuggummi liksom i fickorna, jag har det i burkar, jag har det lite överallt. Tack. Varsågod. De här är ju helt stenhårda. Hur gamla är de här egentligen? Jättegamla. Jag tycker inte om liksom att slänga gamla grejer. Så de här, de viskar liksom till mig. Vi vill bli tuggade. Så var det. Ja, men tugga på dina tuggummin nu, så tar vi och tittar på fåret Sean. Mormor! Nej! Är det inte mer rättvist att du går ut den här gången? Förra gången jag var inne så blev jag ju skuggslajmad. Något väldigt mycket. Och det tog väldigt lång tid att bli av med det. Ja, jag vet. Jag vet att du vill att vi ska hitta en kartbit till skuggornas dal. Men den där vulkanen, jag tror att den har lugnat ner sig. Jag tror att vulkanen sover. Och då kan du bara gå in själv. Va? Nej! Nej, nej, nej! Åh, jag blir irriterad. Jag vet att du är ett par minuter äldre än mig, Petunia. Men varför ska du alltid bevisa att du är stora syster? Okej då. Jag gör det då. Men du, händer det mig någonting så kan jag bara säga så att då kommer jag göra wee daka med dig. Fattar du? Jag går. Okej då.
Ja, detta är då min stensamling här. Det här kallar jag för lilla flintis, mellanstora flintis, även fast den är större än den andra. Men ja, sen har jag lite tegel här och sen så har vi lite grås och flintis här. Och sen så har vi då lite olika hål i den. Och ja, ni ser själva lilla... Och lilla plutten kallar jag den. Och här har jag då de, och den stora där. Men det är jättekul ljud. Det är så fint. Ja. Wow. Alltså hur länge har du samlat på stenar? Ja, det är en 2-3 dagar. Har ni några hobbies liksom, eller så, grejer som ni samlar på sådär? Jag samlar på minnen. Det är ju så himla bra, för man kan ha med dem hela livet och de tar ingen plats. Fint. Och jag samlar på dansskor. Det finns ju så många roliga danser och skor. Fast om jag ska vara helt ärlig så dansar jag faktiskt bäst barfota. Kapten Doris! Ja. Det var kul att träffa dig. Du är tillbaka. Doris. Ja, det är jag. Jag är här, ja. Tack, ja. Men vad är det? Varför står du och gömmer dig bakom portalen? Varför jag gömmer mig bakom portalen? Ja. Vad är det någonstans? Vem då? Vem då? Sommarskuggan! Ja, den är väl här någonstans? Vadå väl här någonstans? Tänk om du kommer fram och slänger sån där skuggslim på mig. Nej, det kommer den inte göra. Det tror jag verkligen inte. Nej, du behöver inte oroa dig, Doris. Hallå där. Vad är det jag ser? Ja. En blå pluska. Ja, det är min nya plånbok. Ge hit. Jo, okay. Nu ska vi kolla här. Det där är ju inte så kul. Vad är det här? Här kan du få. Ja, tack. Här kan du få. Här kan du få. Ja, en kartbit! Jag visste det, visste det. Och nu ska vi se. Här kan du. Det här är bergen. Det är havet. Och så är det skogen. Så står det lilla bron. Just det. Det står den lilla bron. Så gå fram till floden. Den här är ju viktig, den här biten. Wee! Men du fick ju med dig instruktionerna från Vinterskuggan. Ja, det var ju därför jag åkte dit. Här ska vi se. Det här var ju hur festligt som helst. Nu ska vi se här vad vi är. Här har vi en blixt som fångar ögonblicket. En bur av glas. En gyllene plym. En kung, en dam, två löpare, springare, torn och flera bönder. Tusen stjärnfall i handen ger skuggor över ögonen. Ett ägg som bländar. En stuga där snön aldrig smälter på taket, hur varmt det än blir. En snöbollsdiamant. Doris, alltså det där låter ju som beskrivningar på saker vi har inne i Buster. Ja, vi kan kolla det sen. Men nu ska vi ta och titta på Jekko och Jesse som alltid vet bäst. En skräposaurus. Nej, alltså det där har ju Jekko och Jesse fått helt om bakfoten. Ah! Vad är det? Vad är detta för kludd och krete? Marcus, är det du som har varit här och kletat nu igen? Va? Oj! Oj. Förlåt. Vad är det för något? Nej, men det bara händer. Alltså. Det blir så tuggummi som jag sätter ifrån mig så där ibland. Tuggummi? Ja, vill du smaka?
Ja, åh, tack. Nej, ät inte det där. Alltså, det är stenhårt. Tänderna kommer ramla ut. Det har de ju redan gjort. Vi gör någonting annat. Så här. Den här listan, Doris, som du pratade om. Vi har ju saker inne i Buster. Jag som passar in på de beskrivningarna. Så jag tänker att vi kan väl gå in och kolla. Du pratade om någon kung, någon dam, en massa löpare och grejer. Det måste ju vara mitt schackspel. Just det. Det har du gjort lite bra, tror jag. Eller hur? En blixt som fångar ett ögonblick. Det kan faktiskt vara en kamera som är där inne. Fast den är i och för sig trasig, men kanske funkar den där. Det kanske är blixten? Ja. Och den där gyllene primen, det kan ju vara guldfjärden som jag hade som en bricka. Ja, och ett ägg som bländar. Det måste ju vara strutsblingiga ägg. Vi får gå och hämta grejerna. Ja, vi går. Ja, det var den där snön som aldrig smälte. Vad är det? Det är glas. Är ni med? Det är glas. Nej! Stopp! Rör er inte alls! Sommarskuggan har slämmat ner hela Buster. Kolla! Men trampa inte i det då, då kommer du börja mullra! Okej, ta det försiktigt nu. Okej. Ja. Hittar ni något, eller? Nej. Jag la ju mitt schackspel här igår. Det ligger inte här nu. Nej. Nej, och jag hittar inte den här guldfjädern heller. Nej, och den här kameran, den verkar inte heller vara här. Nej. Säg inte att... Jo, jag tror att... Vadå? Sommarskuggan har tagit alla sakerna. Ja. Sommarskuggan måste ha tjuvlyssnat när vi läste upp listan. Hallå? Oho! Hur går det för er? Nej, det går inget bra. Alltså, nej. Sommarskugga måste ha stulit alltihop. Va? Ja. Nej! Ja, men Doris, jag lovar. Alltså, vi ska se till så att alla sakerna kommer tillbaka, så oroa dig inte. Den kommer att komma hit och slajma ner mig. Jag blir orolig. Vi kan fixa det med lite skyddskläder, kanske. Ja, det är bra. Okej, ta det lugnt. Okej, då har vi en plan. Okej, då tar vi och tittar på lite film, eller hur? Mm. Ja. Nu ska vi men se vad... film? Jag måste ha skyddskläder. Ja, men vi ordnar. Vi tar på och se vad Dorothy hittar på. Men va? Har Dorothy varit på slottet förut? Ja, eller hur? Det verkar ju som att skrämman kände igen henne. Konstigt. Kapten Doris, nu kan du vara helt trygg. Nu har du skyddskläder, ja? Så du behöver inte vara orolig. Är du säker på det? Ja. Varför ser du konstigt ut i ansiktet? Det är bara så här jag ser ut, men jag vet inte. Okej, hörni. Vi har ett viktigt uppdrag. Ja. Vi måste hitta alla stulna saker. Ja. Så tycker jag att vi gör så här. Ja. Vi sprider ut oss och så finkammar vi sommarlovsplatsen. Ja. Är vi och letar med er nu, allihopa? Aj, kapten! Ja. Aj, kapten. Finns någonting här borta kanske? Alltså, här är man ju sällan och letar. Jag tänker, här kan ju grejerna vara gömda eller någonting. Nu ska vi se. Okej, här är lite löv. Lite upp. Så där är inga problem. Oj. Vad har vi här? Nej, men här är något. Den här grejen har jag aldrig sett förut. Nej, men titta. Vad är det här för något? Marken. Det ser väldigt djupt. Hallå! Fattar inte. Kan det vara så svårt att hitta någonting? Kanske runt bollarna? Nej, jag tror jag inte. Nej, hjärtskogsslem! Thank you.
Mamma! Och hjälp mig! Kapten Doris, stå still! Ja, det är lätt för dig att säga. Åh, mamma, mamma. Nej. Nej, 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 nej. Marcus har sett. Ja, var är Marcus förresten? Det här måste undersökas. Wow! Vad är det här för ställe? Doris, vi ska hjälpa dig med det här. Vi vet precis hur man ska få bort skuggsläm, så häng med här. Kom, kom. Häng med? Ja, jag vet. Det är inget roligt att få skuggsläm på sig. Kom. Ja, hörni, alltså det var ju jättekul att Doris kom hit. Det var inte kul alls, det var jättehäst. Nej, det var inget kul att du blev skuggslämmad, men kul att ni var med också. Hej då, hörni. Nu ska vi ta hand om dig, Doris. Ja, jag vet. Kom.